Ja, nu är vi här på Åsa fiskegård. Det är den vi gör för datum idag, vet du. 12, 13, 14 är det. 14 april. Jag får fortfarande gå ut, nu ska vi ut och fiska gäss. Isen ser lite ut att vara på, sjunga på sista vassen. Sjukna. Sista gäss som är spassat för år. Jajamensan. Och nu tar vi dem. Nu tar vi dem, nu ska vi gå ut. Går vi ut mot den hemliga platsen. Nu går vi ut mot den hemliga platsen. Sitter redan på andra sjön. Det är på där och på där borta. Det är verkligen sista isen. Helt, helt mör här när man går. Mör. Har du satt på eller? Nej, jag tror det. Ja, jag tror det. Ja, det har ju gått en stund. Ja då, ja då. Flytta inte på det, Tobbe. Den ska fan upp. Han ska upp. Ja! Ja, men. Jag har den. Ja. Kör du. Du kan inte göra sådana motor. Vad ja. Gör? Men jag kan ju inte dra han. Du kan inte göra sådana motor. Då visar de, men du har. Nej. Ja, då han drar igen va? Ja, vänta. Han drar mycket. Han drar mycket. Ska jag dra det? Får du satt på? Ja. Vänta en stund till. Ja, det är skitmycket. Ja, kör då. Ja, det är skåplig. Jättebra Tobbe. Den här är fin. Det är nog skåplig tror jag. Jag vill hata att säga någonting innan, men säg den är mycket större än andra. Där Tobbe! Ja! Ja! Så, fick upp denna. Denna vi fick precis, den vägde 3,36 kilo. Och denna ska vi faktiskt fänga ska ta hem och äta. En sån här jättefin gäst. Inte ofta vi tar hem fisk och äter, men en gång kan man faktiskt unna sig där. Så nu ska vi ta hem den. Detta är nog sista fisken för i år. Gös blev det för en gångs skull. Jag vill fiska gädda hela tiden. Sista fisken för issmetesäsongen 2012-2013. Ganska skaplig gösen. Inte jättestor men inte jätteliten heller. Den där gösen fick avsluta den fisketuren. Under dagen, vi kom dit klockan 3 tror jag det var. Och hade ute alla spön ungefär vid 4:30. Och samlagt fick vi 5 fäll. Och vi fick upp 2 gösar. En på 1,5 kilo och en på 3,36. Vi är inte kanske de bästa gödsmetarna, men så senaste år, då ska jag börja göra lite gödsäcker och ska ändra lite vippor och sånt. Så förmodligen kommer ni få se ännu mer gödsfiske och ännu större gödsar. Hoppas ni tyckte det var en trevlig film och vi hörs. Jo, däremot, en film som ni kanske har missat är när jag och Mikael, som var med den turen, fick en gäss på 5 kilo i samma sjö. Fast då var det på hösten. Ha det bra, hej.